Jag heter Jan Olsén. Jag är plastikkirurg på Art Clinic i Stockholm. Ja, det roligaste det är egentligen att se att patienten trivs och att kedjan ända från första samtalet ända till att patienten är färdigbehandlad eller opererad och har haft en trevlig och bra resa genom den händelsen. Och förstås kan man ju inte bortse från att om patienten är nöjd med sitt resultat så är det den bästa belöning jag kan få förstås.